Vi testar den där svampen som är en lila svamp. Wiggler Stampede. Oh! Det är jättestora tusenfotingar. Jag undrar alltså vad det är för skillnad på millipede och centipede. Det betyder samma sak, men jag vet inte vad som är skillnaden. Upp igen. Åh, oh, det funkar! Alltså, de är jättestora. Finns det något i de där blocken? Ooh! Wow! Det var svårt att lista ut. Jag tror det ska vara extra liv eller något. Men, det har det inte. Ska vi gå en högre upp? Där uppe är ett svävande starkorn. Den också. Sen de där. Och den. Och sen är den. Åh! Sätt spawn! Åh nej, nu ska vi ha en P-switch. Mad. What? Den bryr jag inte om, för jag är helt perfekt i en sån här. Oh! Och där nere är det sista. Får vänta på honom. Och han kommer upp. Yay! Hon går ner under vatten. Fort! Upp! Oops! Där kommer han! Hans antenner är gjorda av blommor. Och jag klarar det. Fast man måste vara extremt snabb för att klara det där. Men det var väldigt svårt det. Faktiskt. Och vi måste in i slottet.